God morgon Sverige! Nu ljög jag faktiskt. Det är inte alls då morgon. Det är faktiskt eftermiddag. Och jag är på väg hem från jobbet. Inte till jobbet. Men Mikael, du sa ju att du skulle spela in filmer när du kör till jobbet. Absolut. Och det trodde jag också i morse. När jag tryckte på record-knappen och jag började prata. Och sen, efter några minuter, då såg jag att kameran fungerade inte. Jag hade inte startat inspelningen, så det blev ingenting. Så nu tar jag det när jag kör hem istället. Och detta är avsnitt 2 på min vlogg. Den här videoveckoboken där jag babblar om allt mellan himmel och jord. Babblar betyder att man pratar om allt möjligt, ibland viktigt, ibland oviktigt. Och allt mellan himlen och jorden, det betyder att jag pratar om allt möjligt, alla möjliga teman. Det kan vara jobb, vad jag har gjort i veckan, om det har hänt något intressant, om det är några intressanta nyheter, om utbildning, om familj, om intressen, om whatever, allt. Och jag pratar på vanlig svenska. Jag försöker ha ett normalt tempo. Jag använder de vanligaste orden. Samma som jag pratar med min familj och mina vänner. Men jag tror det är superviktigt att ni också får höra den här vardagliga svenskan. Och ni har turen nu, eftersom jag är svenska som andraspråkslärare, så kan jag förklara om jag använder några speciella fraser som babbla och med allt mellan himmel och jord. Nu tänkte jag faktiskt att jag ska ta på mig mina solglasögon, om jag hittar dem här någonstans, för att det var väldigt vad solen skiner rakt in i ögonen på mig. Tanken är att jag ska ha jag ska ha undertexter på alla möjliga språk. Så att ni kan lyssna på svenska och sen också kanske läsa undertexterna. Idag tänkte jag bara mest prata om vad som har hänt mig den här veckan. Och jag ska berätta en hemlighet för er. Det är så att jag är anklagad för ett brott. Det är sant. Jag är anklagad för ett brott. Och jag ska berätta den här historien att jag fick ett telefonsamtal av min sambo. Och hon berättade för mig, hej du har fått ett brev här från polisen. Jaha. Vad står det där då? Jo, du är anklagad för ett brott. Va? Anklagad för ett brott? Ja, då tänkte jag bara direkt, vad är det frågan om? Men då säger hon, ja du är anklagad för fortkörning. Fortkörning? Okej. Okay. Och då är det så här att en fartkamera, en sån här kamera som står längst med vägen, har fotograferat mig. Tror polisen att det är jag, men det är inte jag. Utan de har fotograferat en annan bil, en annan person. Liknar kanske lite mig, men jag har faktiskt med mig, jag vet inte om ni kan se, det är så tydligt här. Här uppe är jag, här uppe är den andra personen som sitter i den bilen där. Ja, och detta är ju inte sant, det är inte jag. Detta är någonstans norr om Göteborg. Det är fotot är taget klockan 12 på natten. Och det konstiga är att polisen tror att de här registreringsskyltarna på bilen, att det är samma registreringsnummer som bilen som mina föräldrar äger. Och mina föräldrar har en Mercedes sedan, och detta är ju en Volkswagen. Jag vet inte om ni kan se det. Det är en Volkswagen pickup.
Så jag blev väldigt förbannad. Mycket arg betyder det. Så jag ringde upp till det här numret och pratade med polisen och förklarade: det här är inte jag. Ni ser att det är inte samma person som mitt foto från mitt körkort och mannen på bilden. Och som tur var så sa polisen att okej, vi tror dig. Och de kollade också det här registreringsnumret. Att det är fel bil, att det tillhör en Mercedes och att det är en Volkswagen. Så mycket, mycket konstigt av polisen. Så som tur är så är jag inte anklagad för brott längre. Och nu är frågan: har ni blivit anklagade för något brott någon gång? Jag blev väldigt arg eftersom jag känner att jag är en väldigt ärlig person. En ärlig person, en hederlig och ärlig person. Hederlig, det betyder att man följer reglerna. Men jag gjorde något dumt när jag var 12 år. Då tog jag ett tuggummipaket i en mataffär. Så det heter att man snattar. Det betyder att man tar något utan att betala. Så jag snattade ett tuggummipaket. Men jag hade så dåligt samvete. Dåligt samvete, det är ju det här när man vet att man har gjort fel. Så det känns inte bra i bröstet. Så man mår inte bra. Man har dåligt samvete helt enkelt. Så vad gjorde jag? Jo, dagen efter gick jag till affären och berättade vad jag hade gjort. Och betalade för mitt tuggummipaket. Men jag gjorde ju faktiskt, jag tog ju faktiskt det här tuggummipaketet. Och jag tror att det är mycket för att man är med kompisar och man kompisarna säger: du vågar inte det. Och det är klart att jag ville visa att jag vågar och ta tuggummipaketet. Men det blir, på svenska heter det att det blir ett grupptryck. Alltså att gruppen säger: Mikael, du kan inte, visa att du kan, du vågar inte. Och så vill man vara tuff och kaxig och visa att man kan. Så det är min kriminella karriär, kan man säga. Ett tuggummipaket som jag gick tillbaka och betalade för dagen efter. Har ni gjort någonting som är olagligt eller som man inte får lov att göra, så får ni gärna lov att skriva det i kommentarerna. Men jag gissar på att ingen vågar berätta om det är så. Hoppas att ljudet är bra idag, för att jag har ju den här mikrofonen. Och varje gång jag har plockat fram den här mikrofonen så sitter där en sån här svamp här uppe som ska absorbera ljudet från bilen så att det inte blir så mycket motorljud. Men varje gång jag plockar fram den så trillar den av. Det är som en fluga eller en svamp. Och den ramlar ner på golvet i bilen och jag kan inte hitta den. Jag har legat och lyst med min telefon och letat efter den här grejen i säkert 5-10 minuter. Båda dagarna. I morse var det samma sak, men nu när jag körde hem från jobbet så behövde jag inte leta. Så att förhoppningsvis var det sista gången som jag tappade den här lilla grejen. Jag har också investerat i en ny sån här mobilhållare så att ni slipper att se min ratt. Problemet är att det är så nära, kameran sitter så nära ansiktet så det känns jättekonstigt. Det känns som att den filmar min stora näsa här. Men jag hoppas att det är bättre än att man ser halva ratten. Så, då är jag snart hemma. Så ni får ha en fantastiskt fin dag. Och skriv gärna vad ni tycker. Om det här är en bra idé, om ni förstår när jag pratar normalt eller det är, om det är lätt eller svårt. Och om de här undertexterna hjälper er.
Och berätta också om det är något språk som saknas, så fixar jag det. Ni får ha det så bra, så ses vi en annan dag. Ciao!